För det är en älg här och de kommer in här dagen vi ska in. Och sen stack de då rakt på två eller tre andra. Det fanns ju 10 hundar med sig. Det är ett jäkla liv. Jag tänker på... Jo, jag har med sig det här på... Det kan hon...